Hej allihopa och välkomna till videon där vi går igenom slutet utav min weekend league som vi hade. Jag får hoppas att ni njuter utav det här. Vi har även lite rewards och det gick riktigt bra den här weekend league faktiskt. Och vi lämnade matcherna i slutet för att bli klara med det. Så glöm inte att likea, subscribe och allt sånt där. Vet du? Jag ska börja spela mer på mitt första Road to Glory. Jag var borta i Norrköping förra veckan och sen har varit mycket med Allsvenskan den här veckan. Jag håller på liksom bara försöka få upp mitt schema just nu och jag streamar varje dag, jag lägger upp video varje dag, jag bara försöker få allting. Så otroligt kul att se alla ihop här i alla fall. Jag mår okej, grabbar. Jag mår inte bra, men jag mår okej. First on the Road to Glory, Asensio. Kanske. Ja, men det tycker jag. Bara hoppas att det inte blir en tråkig 0-0 match. Nej, det vill man ju inte. Tjena, fyller lite och leget. Fan, det är som att på hända en board som tar... Left back. Nej! Nej, cool pop. Nej, jag har ju gjort en lasagne. Jag har inte sett mina videos. Ni, ingen som kollar på mina videos. Tjena, fyller leget. Kolla där, Ole. Verratti. Vilket lagen. Otroligt. Svenbert, tjena. Ja, det är bra med mig själv. Vilken lirare. Svenbert, alltså. Han hittar in till kanalen, han subscribar, alltså vilken grabb. Oj, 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 vad konstigt det var, jag kände så lira. Alltså som sagt, jag är rätt bakis idag, det var en... Det var några bira igår, det måste jag ändå säga. Jag ska inte ljuga för er, jag kan ju inte ljuga för er. Alltså varje gång jag känner så här, nu ska jag ljuga för dem, så känner jag så här, nej, det kan jag inte göra. Men Hakimi, nej men, play-switchningen och försvarsspelet och Marquinhos och Donnarumma, tack så jävla. Så det här händer ju bara när det är jättedelay, alltså. Det är verkligen så. Åh, herregud. Nej, men vad är det för passning, Benjedder? Det ska bli så skönt att bli av med Benjedder, alltså. Fy fan. Skumnissen är god. Jag tycker inte om skumtomten så mycket, va? Men skumnissen är jävligt god. Jag saknar Sadio Mané i laget, alltså. Kan inte han bara få något jättefint? Typ Team of the Season eller sånt där. Och bara ta den nu, liksom. Det är det bärs med salt igen. Nej, han kommer aldrig. Han hörde aldrig av sig. Det är som vanligt. Han säger så här, jag hör av mig. Fatta att Lucas Inho bjuder in till bärs och man svarar inte ens. Tre helger i rad. Alltså försöker han sända någon signal att vi inte ska vara polare längre? Eller jag förstår inte, vad är det Anders håller på med? Dina passningar blir riktigt skit på senare. De har alltid varit skit alltså. Riktigt skit, illa alltså. Bamba! Vad är det för passning? Straff? Vi får straffen där, oj oj oj. Jag kommer skjuta i mitten. Jarro Rivalvin grabben då! Kul att se dig, vilken grabben då. Han tittar alltid på alla mina streams. Han säger det, jag har gjort det till nyårslöfte 2022. Jag ska kolla på varenda stream. Det har Jay-Z Gamble sagt. Och vilken grabben då. Varför tappar han kontrollen på bollen där? Jag förstår inte. Ganska billig och bra bärs faktiskt. Och pizzan är god också tycker jag. Hallå? Tack. Nej, jag mår sådär, Millemannen. Det kan man ju, man kan inte säga att jag har mått bättre. Men vad fan, jag tajmar den ju. Då hade de precis öppnat den där brödnäs där. Så gick vi och tänkte såhär, Sifi bara, jag är så jävla sugen på en pizza liksom. Så jag bara, men vi drar till brödnäs då, för jag vill ha en burgare. Och pizzan är bra där, tyckte jag liksom. Och då säger de såhär, nej, pizzaugnen har inte kommit än. Och då får vi försöka börja igen. Idag kör vi lite country. Är du live under Sverige-matchen? Nej. Ooh, en Van Persie, det där kortet vill jag verkligen ha alltså. Sorry, men det, vad ska man göra till det? För när jag på dra på Varberg borta, det hade ju varit skoj ändå. Med Gnaget, så Gnaget blir lite boll. Titta där, Rival, vilken lirare. Vad spelar det för roll om man är i Team of the Week dock? Han kommer inte packa honom, trodde ni skulle packa honom? Haha, ni är roliga ändå. Vad kostar ni i mars, Team of the Week, om man skulle packa honom? Åh, den går in, nice! Jag förstår det, jag förstår det. Är du casual? Har du en konsol så klart ska du lira på den. Aha, det blev det mål. Vad fan ska jag göra åt det där då? Det bara känns som att jag borde leda den här matchen med 4-0, men jag gör inte det. Är det bara för att jag är biased nu eller? Tack Rivaldo, jag behöver inte ens tajma den. Inte, oj. Det ska vara en timeout bild åt där. Har du testat 3-5-2? Nej men, jag kan inte hinna göra det. Jag kan inte göra allt på en och samma gång, det fattar väl du också? Mm. Så många lirare här alltså. Ja, det är mål! Rival, vilken lirare! Tjena Piquer, välkommen tillbaks! Förstår ingenting varför de har gjort som de har gjort. Men nu är det bra. Det blir bra.
kanske tycker att lite för många lag åt slutspel. Titta Ben Yedder, vilken grabb ändå. Där sätter han den. Dagmar ser jättebra i. Ja, jag är säkert 7-1. Ingen aning. Packade du väl i kompakt? Nej, jag köpte dem. Titta där, en stoiskop. Där ja. Mycket bra mottagning. Bam, bam, bam. Vilken lirare. Har du gjort att komma upp med en weekly? Var jag tydlig att prata? Ja, det är så. Men tjena, Ville Boy. Skriva i kompacket. Jag har gjort i kompacket. Jag fick en minuslag klosé. Oj, oj, oj. Rivaldo, vilken grabb. Det är galgen för dem som borde gälla. Alltså. Dras genom stan i pungen. Avsluta med galgen. Jajamensan. Oj, oj, oj. Rivaldo. Vi har en range quit, Eddie. Let's go. Noko skumnisse i en banger, är det så? Ja, smultronsmak på den, det är bra. Den andra tycker jag bara smakar rent socker alltså. En skumtomte, The Boss Morientes, oj oj oj. För betal för att träna, ja det får heta stålar i fotbollsbranschen för grabbar, jag lovar. Ni tjänar typ 20 spänn i timmen. Helt sjukt, jag vet. Ja, är det ett skämmål? Jajamensan, Jonas The Boss 07. Vilken grabb ändå. Alltså, ta tillbaka någon, jag vet inte vad jag tänker. Vänsterfoten bara en fot, det är allt vad de behöver, exakt. Så ja, du borde gifta mig en subbelivet för att glömma bort. Vad snackar man, Ville? 17 år men slutar Veronica Maggio är inte bra alltså. Får man höra vilken din allra favoritlänge är? Alltså det är, var ska man börja? Alltså, det är någonting av Christer, det är det ju. Kolla här, player pick, player pick, player pick. Ultimate pack, 2 sekunds premium team of the week pack. Kom igen, vi har det här. Nej, jag får lösa det, Filip. Okej, vi börjar med playpick här då. Vi sa att tredje skulle vara Neymar. Tredje skulle vara Neymar. Jag tror inte det var så. Men någon som sa det. Någon sa det. Jag vet inte varför. Men någon sa det. Jag lovar. Kan du rabbla upp varenda kort i laget? Du måste gå igen. Då kör vi. Luis Alberto ändå. Alltså 86a, det är bra. Alltså vad är det? Man sparar några tusen ändå i en SPC. Dalle. Okej, nu ska vi se här. Han var ju... Okej, okay. Är det tredje röda playpicket då? En Konko ändå? Det är en grabb ändå. Aspas också är helt okej stats. Hej, hej. Ja, det är ett fint kort, det är det ju. Jag vet inte vad vi ska komma till, men det blir säkert jättebra. Så ja, vi får väl ta Neymar tradable där helt enkelt. Så här går snabbt, går det ju faktiskt öppna rewards nu för tiden. Nej, kommer nu, vi får se. Ultimate pack, tradable. Kom igen nu då, vi jobbar in den. Kom igen. Oh! Är det bra eller? Vad är han värd? Vad är han värd? Price, vad är han värd? Adidas number up. Åh, 2 stycken. Neuhaus. Det är otroligt ju. Alltså vad är det för spelare vi får? Det är sjukt ju. Det är den sämsta promospelaren någonsin, läste jag att Ivan skrev. Det är bra, men det tycker jag ändå. Declan Rice. 33k. Ja, men har du öppnat playbook? Ja, det är utrymmet. Neuhaus, det är ju en fet discard på honom. Försök sälja honom för 11k. Declan Rice, 34 lök. Alltså det är ju sjuka stats på Declan Rice alltså. Nej, jag vet inte vem Dragan är. Alltså Ville, jag vet inte vem det är. Nu ska vi se här, vi öppnar de här Premium Teams Week-pakten i alla fall. Vi kan ju få Neymar här och det skulle ju rädda en hel del va. Men vi kikar vad vi kan få. Är det en brasse eller en tysk vi ska ha här då? Frans, är det Konko? Konko, vad går han för då? 86a, Konko. Vad säger jag? 42 lök, oj. Det är helt otroligt, 42 lök. Everton, inte värre piss såklart. Serbiska geten, är det så? Okej, då ser vi, det här är våra rewards då för de spelar. Vi ska köpa in en Messi va. Ge oss en brasiliansk eller en tysk flagga här nu då. Vi får en spansk, Aspas. Vad fan går Aspas för? Det är samma siffror eller? Iago Aspas, han går för 17k. Tack så jättemycket. Är det så, Filip? Aspas, 17 lög. Det är bara spara skiten. Norman.